Baby! Bolibov! Välkommen till min julkalender! Idag är det en ny lucka som ska öppnas. Jag undrar vad det blir. Idag är det dags för lucka nummer 18. 18:e luckan. Titta apan. Apan hoppar. Hopp hopp. Vi öppnar luckan. Så spännande. Vad tror du att det är bakom luckan? Paket. Det låter. Bolibompa baby från SVT.